I den här uppgiften så ska jag titta på två tal. Två tal förhåller sig som 3 till 4. Vilka är talen om deras summa är 28? Så förhållandet är alltså 3 till 4. Och summan är 28. Och då tänker jag på följande sätt, att om förhållandet är 3 till 4 så betyder det att om jag har en hög här med 3, vi kan rita 3 stycken punkter här, om jag har en hög 3 här som talet är 3, det ena talet är 3, så är det andra talet 4. Då förhåller de sig som 3 till 4. Ett annat alternativ, det är ju att jag har dubbelt så många här. Till exempel, jag har 6 stycken. Då ska jag ha 8 stycken på den här. Då har jag 6 delat med 8. Det är också ett förhållande 3 till 4. Så det jag gör här då, det är att jag tittar på vilken siffersumma har jag här i det här bråket 3 och 4. Och lägger ihop dem. 3 plus 4, det är lika med 7. Och jag vet att den totala summan ska ju vara 28. Så om jag gångrar det första talet med till exempel 2, då skulle jag ju gångra det andra talet med 2. Så då kommer ju den här summan att bli 2 gånger 7. Skulle det vara en trea som jag multiplicerar första talet med, så ska jag multiplicera andra talet med 3 och då multiplicerar jag summan med 3. Och nu är frågan 7 multiplicerat med någon siffra som jag låter vara 1 ska vara lika med 28. Och så tänker jag mig 7 multiplicerat med någonting är 28. Då måste det här n:et stå för 4. Sådär. Och det betyder det att jag ska ta och multiplicera första siffran med 4. Så får jag 3 multiplicerat med 4 är 12. Och jag ska ta och multiplicera andra siffran med 4. Så får jag 4 multiplicerat med 4 som är 16. 12 och 16 har summan 28. Och talen 12 och 16 förhåller sig 3 till 4. Så svar, talen är 12 och 16. Sådär.